Välkomna till Kostymfritt. Det här är ett program där vi ska lyfta frågorna som är viktiga för framtiden och för det unga Sverige. Tanken med Kostymfritt är att samla ett antal intressanta personer som hänger av sig kostymen, sätter sig ner och agerar ihop för att hitta nya lösningar på problem som finns i ungas vardag. Dagens avsnitt kommer vara det första av två där vi fokuserar på möjligheterna med internet. Sverige har ju länge rankats som en av världens bästa IT-nationer. Och det är naturligtvis någonting som vi ska vara väldigt stolta över. Internet har inneburit en revolution som har gett oss möjligheter man tidigare bara kunde drömma om. Men med alla möjligheter kommer också en rad utmaningar. Och det är de här två spåren som vi kommer prata om idag. Till att börja med så är tanken att ta reda på vilka utmaningar, såsom näthat och dylikt, som internet för med sig. För att sedan gå över till att diskutera de fantastiska möjligheterna med internet. Och med oss här i studion idag så har vi två personer som jag vet har personliga erfarenheter av de här frågorna. Och med det så vill jag säga välkommen till Anna König Järmyl som är socialborgarråd i Stockholm. Mm, tack. Och Isabella Löfvengrip som är bloggare och företagsledare. Mm. Varmt välkomna. Tack. Ja, Isabella, jag tänkte bara börja med dig i alla fall. Du har ju länge varit känd för den breda allmänheten som Blondinbella. Och en framgångsrik bloggare som snabbt blivit entreprenör och företagsledare. Och den här resan har ju verkligen blivit uppmärksammad. Mm. Men så mycket under den här tiden och med framgång så kommer ju också en del motgångar. Och det här har ju verkligen inte varit en dans på rosor. Och du är verkligen en av dem som verkligen har fått stå ut med mycket påhopp och sådär. Jag skulle vilja börja med att fråga dig om hur du ser på utmaningarna med internet. Och hur tacklar du till exempel det här anonyma näthatet som finns? Det är någonting som jag kan man säga får tampas med varje dag. I mitt fall så måste jag nästan säga att jag har lärt mig att inte ta det så allvarligt. Det har varit hot så absolut. Ibland har det varit så att det har varit obehagligt så med stalkers och sådär. Men när det gäller just näthat och kommentarer. Jag har fått ställa in mig på att se det som en del av min verksamhet och det är ganska sjukt. Jag måste nästan kan säga behöva ha de här kommentarerna för att det ska skapa vågor och att behålla mig intressant fortfarande. Så, men sen är det ett problem och det märker jag också på alla mejl jag får från unga tjejer dagligen. Där man känner sig nedtryckt och det är, mycket handlar om vikt. Att man får kommentarer på hur man ser ut och det är svårt för tjejer som inte riktigt har den här självkänslan. Men vad tycker du vi ska göra med det här nätet? Finns det någonting konkret man kan göra tycker du? När det gäller just det med IP-adresser och lag och sånt där har jag inte någon vidare koll. Utan jag tror att man ska som bloggare själv få tänka efter, är det värt att ha mitt kommentarsfält öppet? Ska jag reglera det? Orkar jag det här? Är det värt det för mig? Men sen även så som jag gör, jag pratar i min blogg och pratar om hur tacklar man kritik? Mm. Liksom, hur tacklar man på? För att jag tror på sätt att det går inte riktigt att reglera och hur mycket man reglerar som helst så kommer man i vuxet liv få bemöta skit. Och det är väl lika bra att man bygger upp en bra självkänsla. Mm. Det tror jag nästan att man ska börja där. Anna, du har ju skrivit mycket om näthat och e-mobbing och sådär. Bland annat så har du fått fram förslaget om cyberpoliser. Men även pratat mycket om föräldrarnas ansvar. Och jag tänkte fråga dig, hur ser du på de här frågorna idag? Och har det blivit bättre? Och vad kan vi göra mer? Ja, alltså det finns ju fortfarande en enorm utmaning. Att vi kan se att sexualbrott, exempelvis övergrepp som sker, läggs ut och filmas och finns på YouTube och finns på nätet. Och det följer med unga idag på ett helt annat sätt. Och det är samma sak med mobbing. Att tidigare så var barnen kanske fredade när man kom hem från skolan och kunde stänga dörren. Och idag så ser vi att det här hatet och trakasserierna, det förföljer barnen ända in i det hem och i sitt rum som de behöver vara fredade. På ett sätt som är otroligt oroande såklart. Mm. Så det här ser vi och då handlar det om vad kan vi göra och då handlar det om att stå upp för civilkurage och precis som också Isabella är inne på att våga gå in också och är det några som inte
visar ett bra beteende, att man också kritiserar och att man är aktiv i kommentatorsfält och annat och står upp för att man ska behandla varandra med respekt och inte gömma sig bakom anonyma identiteter. Och det här med poliser, det tror jag är viktigt, att idag kan vi se att de finns på Twitter, de finns på Facebook, de finns på chattar och så vidare. Och det är en del som kommer att utvecklas, tror jag, för att vi kan se att allt mer av brottsligheten finns också på nätet idag. Isabella, du har sagt i vissa intervjuer att du har varit mobbad och att bloggen har varit som en ventil för dig för att liksom få ut det du känner. Och det tycker jag är oerhört intressant. Och har du lust att berätta lite kort om vad du menar med det och hur andra kan göra likadant? Precis. Nej, men för mig var det tvärtom, att när jag kom här från skolan, istället för att det förföljde mig på internet hemma, så blev det så snarare, det var min befrielse. Att få komma hem och öppna upp min dator och sätta mig och träffa alla liksom kompisar man hade på nätet. Det var liksom det bästa som hände mig. Det var det där jag fick styrkan i också, att orka och vända tillbaka till skolan och möta människor som inte tyckte om mig. Så att jag tror på något sätt att det är inte svart eller vitt. Liksom. Och jag tror att nätet är just en möjlighet för många människor, speciellt i mindre städer, att träffa människor som inte man behöver vara granne med, liksom, eller gå i samma klass. Så man ska inte vara rädd för att man ska... Nätet är ju fantastiskt, liksom. Det finns inget negativt med det. Men jag tror att just det här med näthatet, jag tror inte riktigt på det här, kanske med just cyberpoliser på det sättet, att man ska behöva jaga. För att det handlar ju om att självklart när det är sexualbrott och sånt, men oftast det här näthatet som är jobbigt för en ung tjej eller ung kille är just de här elaka kommentarerna som egentligen inte är speciellt olagligt. Eller det är oftast en skitkommentar, att man, oj vad tjock du ser ut eller vad det kan vara. Och det går inte liksom att anmäla en sån person för det. Så jag tror på något sätt att man kanske måste acceptera att det är en tuff värld, och så får man börja lära ut med unga människor att tänk så här, liksom, vet ett eget värde. Kanske mer fokus på attitydsförändringar och sådär, redan tidigt i skolan. Mm, jag tänkte bara komma till, det är inte så att cyberpoliserna skulle jaga liksom, brottsligt och trakasserier på nätet, utan snarare finnas tillgängliga på nätet. Och nätvandra och så vidare och finnas där unga människor befinner sig. Och då kommer vi in på den andra frågan, Anna. Du har talat en del om att socialtjänsten borde finnas på internet. Ja. Och att man skulle öppna upp socialtjänsten som en sida på internet. Jag tänkte fråga dig som socialborgarråd, hur går det med det förslaget? Jo, vi jobbar väldigt, väldigt aktivt med det. Och vi hoppas att redan nästa år så kan vi ha faktiskt socialtjänster tillgänglig på nätet. Genom att människor kan chatta. De kan mejla, de kan vara anonyma, de kan också vara att delge sitt namn och nå socialtjänsten dygnet runt hela tiden. Och därför att vi ser att utsattheten finns på nätet, och precis som polis och andra verksamheter, de ska finnas i verkliga livet, men de ska också finnas på nätet. För det är där som unga människor till stor del ägnar sin tid. Får jag, som jag sa när vi började programmet, då så var det väldigt viktigt att tala om just att det finns många utmaningar med internet och sådär. Men samtidigt så är ju internet fantastiskt. Det har vi alla sagt, det finns väldigt många fantastiska möjligheter med internet. Och det är det vi ska fokusera lite på i kvarvarande tiden. Och tänkte jag börja med dig, Anna. Du är ju en kommunikationskonsulten som blev politiker. Och du blev bland annat näst mest kryssad i Stockholm efter statsministern. Och du var lite inne på det här tidigare, men hur viktigt har internet varit för dig och vilka möjligheter har det gett dig? Ja, men det har ju gett mig en helt annan plattform än vad jag annars skulle ha haft. Alltså, i och med att jag fick möjlighet att starta en blogg och sen så fick möjlighet att blogga på en av våra största tidningar, Expressen, gav ju mig läsare och följare som jag... liksom en unik möjlighet att föra ut mitt budskap, och precis som Isabella också är inne på, att bygga ett varumärke och få ut sina åsikter. Så att nätet ger en oändliga möjligheter att faktiskt bli välkänd och också få många följare och många som kan tycka att det är intressant det man skriver. Och Isabella, du är ju den här framgångsrika entreprenören som ständigt har nya projekt på gång, och jag vet dessutom att du skriver böcker om det här, och jag tänkte fråga dig, vad är dina råd till Sveriges ungdomar som sitter inne med stora drömmar? Och alla kan ju inte bli bloggdrottningar, men hur kommer fler dit du är? Och är internet det enda verktyget för att nå framgång, eller finns det andra alternativa vägar? Självklart finns ju alla vägar, det är det som är så coolt. Men jag har ju använt mig av nätvägen, och jag tycker det är väldigt smidigt just för att du på många sätt. Alltså det är alltid väldigt så enkelt, för du kan ju sköta allting i din dator. Du kan, och du bygger ett nätverk på. Du behöver inte befinna dig på plats i Sverige där du kan träffa alla möten och allting, utan du kan sitta och bygga upp saker och ting från din dator via mail. Så att jag tror att alla kan bli bloggdrottningar om de vill också. Det finns utrymme för det också. Så att jag tycker att just att du har en egen marknadsföringskanal, att du har de här kanalerna som du kan använda gratis. För just
pengar och kontaktnät är oftast det man inte har så bra när man är ung. Och de kan nu få båda delarna liksom när du använder de här kanalerna. Mm. Så det är, jag tycker det är alla, oavsett om man är privatperson eller företagare, så borde man ha en blogg och twittra och Facebooka, just för att det ökar ditt eget personliga varumärke och du kan marknadsföra dig själv och din företagsidé eller vad det nu kan vara. Jag följer dina råd med andra ord. Ja. Nu kommer en fråga till er båda. Och den lyder så här. Om ni nu inte redan hade lyckats i livet båda två, vilket ni fortfarande har gjort, vad skulle ni då satsa på med internet som hjälpmedel? Alltså, bloggen är kanske det mest aktuella fenomenet som finns. Mm. Men om vi då talar om framtiden, vad är nästa grej som man som ung kanske borde satsa på? Ja, jag vet vad jag hade velat satsa på om jag... Nu har inte jag tid. Men i USA så börjar det bli väldigt vanligt att man har sina egna YouTube-kanaler. Så man går runt med sin mobil liksom, och så filmar man vad man än gör hela tiden och bara lägger upp det. Och vissa tjejer har 4-5 miljoner tittare som följer de här klippen varje dag. Så det blir som att man har sin egen show och då får följa liksom, i livet. Och man struntar i att skriva, utan det är bara hej, här är jag igen. Liksom. Och man följer med om handlar och lagar mat och allting. Och det har varit jättekul att få göra en sån sak. Sen frågan är att jag hade nog varit lite mer krävande än att blogga också. Så att det, och jag är uppdaterad som jag är. Liksom. Men det tror jag på. Egen liksom kanal, för slipper man inte, då är du inte beroende av produktionsbolag eller en dyr kamera. Och Anna då? Har du men det är lite så här, det är så fantastiskt att det krävs ju inte så mycket då för att faktiskt kunna sätta upp din egen show som den här till exempel, eller starta egna radiokanaler. Så att det är helt fantastiskt. Så jag är inne lite grann på samma, att jag skulle vilja liksom sitta vid köksbordet en gång i veckan och bjuda in intressanta gäster. Och jag har ännu inte haft tid att göra det, men jag verkligen skulle vilja göra det. Så att jag har väl lite ambitioner för framtiden. Att sätta upp intressanta diskussionsprogram där man kan ha olika teman och där man nischar också väldigt tydligt. Att det är för politiskt intresserade, men att man också bjuder in gäster som man själv tycker är väldigt intressanta. Fantastiskt intressant. Nu börjar vi närma oss slutet av programmet och jag skulle ställa er en sista fråga och den lyder så här: om vi nu fortsätter titta in i framtiden, in i glaskulan, om man som ung vill fortsätta utvecklas och tänka nya banor, vilka förebilder finns det och vem eller vilka inspireras ni av? Jag plockar ur olika människor jämt, gör jag. Jag hittar en person för stunden och sen försöker jag suga åt mig allt vad den personen kan. Just nu är jag väldigt insnöad på Oprah. Bara för att hon har sitt O-magasin och hon har sitt TV-program och allt det här. Jag känner så, men just nu så funkar det här med hennes magasin rätt bra. Så jag gör samma sak och har mig själv på omslaget varje gång. Så henne, men sen när jag skulle skriva min självkänsla-bok, då var det Mia Törnblom, min stora idol. Så att jag tycker som ung så ska du göra så att titta på det projektet du vill lyckas med här och nu, oavsett om det är träning eller om det är skola eller om det är ditt företag, och så försöka hitta en förebild inom det området, för då blir det mycket mer konkret och det är lättare att ta till sig tipsen. Anna, vem har du som förebild? Ja, alltså det här, men när vi talar om internet och utveckling så blir det så att man faktiskt tittar på yngre. Det är därför att det är liksom yngre människor som driver utvecklingen framåt. Och jag menar, Isabella är verkligen en förebild där, så det är inte bara för att hon sitter här. Det är därför att det liksom händer så mycket på att driva den här framgångsrika bloggen, att nå ut till så många. Så det är verkligen att Isabella är absolut en av mina stora förebilder. Och sen såklart i politik, Obama har ju varit väldigt drivande. Och vi tittar ju många på liksom USA och hur kan man marknadsföra och driva kampanjer. Men också företag är jätteduktiga på att faktiskt stärka varumärken och nå ut till nya målgrupper. Och det måste man också följa. Så att, men jag tittar mycket på den yngre generationen som dig och Isabella faktiskt. Tack en gång för att ni tog er tid att komma hit till Kostymfritt. Och ni är ju verkligen så inspirerande och era tankar om framtiden har verkligen varit så intressanta att lyssna till. Så att, tack en gång till er alla och tack till alla i publiken och alla tittar på webben. Och vi ses snart med nya avsnitt, med nya personer och framförallt nya infallsvinklar, samtal och lösningar på dagens problem. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack.